Välkomna till Sankt Ragnhilds kyrka, nu i Stilla veckan. Otto Malling, ja, för några av er är det ett bekant kompositörsnamn. Den danske kompositör som verkade kring förra sekelskiftet nere i Köpenhamn och var domkyrkoorganist. Vi spelade för ett par veckor sedan hans Paulus här. Den hade undertiteln Stämningsbilder för orgel. Och det vi ska lyssna till idag har också den undertiteln, Stämningsbilder för orgel. Men om Otto Malling hade levt och verkat idag, då hade han kanske varit lite modigare. För det vi ska lyssna till idag är egentligen tre stycken musikverk som fångar upp Triduum Sacrum, de tre heliga dagarna kring påsk. Skärtorsdagen, långfredagen och sen den fantastiska påskdagsmorgonen. Triduum Sacrum, det latinska namnet för de tre heliga dagarna, var nog ingenting som riktigt fanns hos Otto Mallings språkbruk eller de som lyssnade. Men han själv var ju dränkt in i de bibliska berättelserna. Det första stycket, Getsemane, tar oss verkligen in i trädgården. Den plats där Jesus har ångest, där han våndas, där han prövas och utmanas. Ja, han utmanas till att överge sig själv. För det som händer i Getsemane när Jesus sätts på prov en sista gång är ju egentligen att han ska säga nej till den han är. Djävulen frestar honom att vika av från lidandets väg och istället ta på sig någon slags förhärligande. Det Otto Malling gör att i musiken så fångar han den här stämningen som finns i Getsemane. Det är drama, det är vackert, det är svek. Men det är också någonting i detta som spirar, någonting som drar resan framåt. Vi börjar som sig bör i Getsemane. Thank you.
Jesus förs bort av tempelvakten. En av hans allra närmsta vänner, en av lärjungarna, har nyss förrått honom med en kyss. Och nu tar tempelvakten honom och för honom bort från Getsemane trädgård och ställer honom inför domartribunen. Malling, han fångar inte just dessa ögonblick i sitt musikaliska drama. Istället vill han skildra nästa plats. Platsen dit Jesus förs efter sin dom, efter att han har blivit tvingad att bära sitt kors själv hela vägen ut från staden, förbi porten, bortanför murarna till Golgata. Skallen, platsen där han korsfästs för vår skull, för världens skull. Folket som står under ser på honom, hånar, tittar bort, förfasas. De vill inte se lidandet. I musiken tas vi till platsen och ögonblicket då långfredagen bränner till, då Jesus dör för vår skull.
Jesus är död och han läggs i sin grav och det blir en stilla sabbat. Lärjungarna, rädda och oroliga, flyr undan, stänger till sina dörrar. I det avslutande stycket, som skulle kunna kallas den tomma graven, kommer vi egentligen innan något mänskligt öga har sett undret, miraklet, uppståndelsen ske. Otto Malling, han väljer inte längre platsen utan själva stämningen. Uppståndelsemorgon. Ljuset som får sippra fram förbi den här stora, tunga stenen. Uppståndelseljuset. Ännu har inget mänskligt öga sett den uppståndne. Men änglarna vet och himlen gläds. Ja, hela skapelsen jublar över att han är uppstånden. Nu spirar det nya livet. Och vi kan bara ana vad det har för oss att ge. Tag emot Herrens välsignelse, vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige Andes gemenskap och välsignelsen från Gud, Fadern, Sonen och den helige Ande, vare med er alltid. Amen.